Hej allesammans. God morgon och välkomna till vår studio här på Hammarby Kaj 10. Idag ska vi prata om sociala medier och plattformar och ifall de utgör ett hot mot vår demokrati och i så fall hur. För ett par veckor sedan, jag heter Robin Wetter, för ett par veckor sedan så stod jag här när vi presenterade valspecialen av Svenskarna och internet 2022. Och i den kunde vi se att en majoritet av dem vi hade frågat tyckte att plattformar ska få en ansvarsroll när det kommer till att liksom rensa i inlägg och innehåll på sociala medier som har med politik att göra. Det här är väldigt intressant och man kanske inte ska bli taggad av det, men jag tycker att det här är ett väldigt spännande ämne, så jag är faktiskt glad att få stå här idag. Vi kommer börja med en presentation av Jonathan Lundberg som har skrivit i alla fall 2 böcker på det här ämnet och kommer berätta lite mer om dem. Sen så kommer vi ha ett panelsamtal där vi också har bjudit in Engla Eklund och Janne Elvelid som ska få prata mer om det här. Men jag tänker att vi börjar med Jonathan som kan få komma hit. Jag ska lämna över ganska fort till dig för att vi kör igenom det här så att du får berätta om det här. Så take it away. Kanon, tack så mycket. Jätteroligt att vara här. Varmt välkomna alla som tittar. Mitt namn är då Jonathan Lundberg. Jag är journalist och författare av de här 2 böckerna. Sverigevänner och Från världskrig till nätkrig. Det började egentligen under valåret 2018 när jag jobbade på Aftonbladet på samhällsredaktionen med att bevaka det politiska spelet i sociala medier. Jag satt där 8 timmar om dagen med de kraftfullaste analysverktygen som tänkas kan och såg någonting som chockade både mig och mina kollegor. Nämligen att Sverigedemokraterna dominerade fullständigt överallt. Och det var ingen liten dominans. På Facebook exempelvis så fick de lika många reaktioner, kommentarer, delningar som de andra 7 partierna fick tillsammans på sina Facebook-sidor. Och ingen visste varför. Jag och mina kollegor visste inte varför. Forskare vi pratade med visste inte varför SD lyckades så bra. SD själva hade en väldigt smickrande uppfattning om varför det gick så bra för just dem. Och deras motståndare hade en väldigt osmickrande uppfattning. Men faktum var att ingen på riktigt visste. Så efter valet pitchade jag idén för Piratförlaget. Jag sa att jag tror det finns en story här. Hur har Sverigedemokraterna byggt upp sin nätrörelse? Och varför har de lyckats så mycket bättre än de andra partierna? Men jag tror det kommer ta tid att skriva den. Och jag fick den tiden. Jag fick möjligheten att jobba heltid, 1 år, med att skriva det som blev den här reportageboken, Sverigevänner, ett reportage om det svenska nätkriget. Och jag kom in på den lite senare, men idag ska jag fokusera på min andra bok som släpptes i höstas, i oktober 2021, nämligen Från världskrig till nätkrig. Och jag tänker att vi kastar oss rakt in i historien. Och jag vill börja den med att presentera den här mannen, nämligen Charles Coughlin, även kallad hatradions fader. En amerikansk präst som började sända radio under 1920-talet. I början av 30-talet hade han uppåt 30 miljoner lyssnare varje vecka. Under en enda vecka kunde han få 80 000 läsarbrev. Så känd var han. Men under 30-talets gång så hände någonting. Coughlins sändningar blev mindre religiösa och mer politiska. Han började närma sig Tyskland, han började närma sig nazismen. Han kritiserade den amerikanska demokratin hårt. Han använde sin starka plattform för att rikta hat och lögner mot judar. Han menade att det är judarna som är roten till problemen i Tyskland, i USA. Och under tiden som han radikaliserades så tappade han stora delar av sin publik. 1939 hade han kvar ungefär 10% av dem. Det innebär att det fortfarande fanns 3-4 miljoner amerikaner som lyssnade på Charles Coughlin regelbundet. Av dem uppgav en majoritet i opinionsmätningarna att de höll med honom om hans politiska åsikter. Och det här är någonting som lite har glömts bort i historieskrivningen. Att det fanns en stark nazistisk rörelse, inte bara i Europa, utan i USA. Den här bilden är från Madison Square Garden i centrala New York, tagen just 1939. 20 000 amerikanska nazister har samlats för att demonstrera.
De står framför den amerikanska flaggan. De står framför ett stort porträtt av George Washington. Den första presidenten som de refererar till som den första fascisten. För de menar att nazismen är en naturlig fortsättning på en lång, stolt amerikansk tradition. Borgmästaren i New York ska blivit ombedd att stoppa den här demonstrationen. Men ska ha sagt att rätten att uttrycka sina åsikter fritt är vad som skiljer USA från Tyskland. Radion är ett nytt medium. Det är under 20- och 30-talet som fler och fler familjer får en radioapparat i sina hem. Tidigare, om man ville lyssna på ett tal, så var man själv tvungen att söka sig ut till ett torg, söka upp talaren. Nu kan talaren söka upp dig i ditt hem, i ditt kök, i ditt vardagsrum, i ditt sovrum. Och vad gör det med oss människor att ta till oss information på det sättet? Att nås av politisk propaganda på det sättet? Kanske är vi mindre skyddade. Kanske är vi lättare att nås av de här skadliga budskapen. Kanske är vi lättare att manipulera. Den här utvecklingen sammanfaller åtminstone med att nazismen breder ut sig i västvärlden. Och många anar ett samband här emellan. Kanske är det den nya tekniken som är orsaken till nazismens frammarsch. Man vågar åtminstone inte ta risken. Så fler och fler amerikaner kräver att radiostationerna tystar Charles Coughlin. Stänger ut honom från sina sändningar. Och mot slutet av 1939 sker också detta. USAs radiostationer ger vika för pressen. De har fått nog. De går samman och allihop i ett enda svep stänger ute Coughlin från sina sändningar. Coughlin blir vansinnig. Han anklagar medieeliten för att ha konspirerat för att tysta honom. Hans lyssnare har inte många sätt att göra sig hörda. De kan inte själva börja sända radio på något sätt, fylla upp platsen som han har förlorat. De ger sig ut på gatorna, protesterar. Men det är inte lätt för dem att på allvar kunna bilda opinion mot det här beslutet. En skribent skriver i Variety att ja, det stämmer. Radiostationerna konspirerade mot Charles Coughlin. De gjorde det i självförsvar. Det var en konspiration för att hindra yttrandefriheten från att ta koll på sig själv. Alltså, det kanske är farligt att tysta en opinionsbildare som miljoner medborgare fortfarande vill lyssna på. Men just nu vore det kanske ännu farligare för demokratin att låta Charles Coughlin höras. En som ändå använder sin plattform för att ifrågasätta det här beslutet, om det var riktigt, är journalisten Max Lerner, som själv kommer från en judisk familj. Han försvarar inte antisemiten Charles Coughlin. Han håller med om att han använt sin plattform i radion för att sprida lögner och gift, som han själv uttrycker det. Men han säger lite drastiskt så här. Se till att människor kommer i arbete så kommer de inte att lyssna på lögner eller svälja gift. Han tycker att de som försöker skydda demokratin i USA fokuserar för mycket på symptomen istället för på samhällssjukdomen. För vad är detta för tid? Vi har allihop sett de här bilderna. Hyperinflationen slår mot Tyskland i början av 1920-talet. Den tyska ekonomin är i ruiner. Pengar är inte värda någonting. Som ett svar på den ekonomiska krisen trycker man just upp mer pengar, vilket gör att de som finns blir mindre värda. Barn som bygger pyramider och slott av sedelbunter ute på gatorna. Människor har förlorat sina besparingar. Tyskarna är djupt skuldsatta till USA. 1929 kommer den stora depressionen. Finanskrisen som börjar i USA sprids över världen. Amerikanerna kräver lånen tillbaka. Den tyska ekonomin kraschar åter igen. Var fjärde amerikan och var tredje tysk går arbetslös i början av 30-talet. Många söker syndabockar för vad som har skett. Vilka är orsaken till att vi har det så här? Och det är i den här tiden som fler och fler blir villiga att lyssna på sådana som Adolf Hitler och Charles Coughlin. Så Max Lerners poäng var att man kanske borde fokusera mindre på den nya tekniken.
på hur extremister och konspirationsteoretiker sprider sina budskap och mer på de bakomliggande orsakerna. Varför har människor blivit mottagliga för de här budskapen? För radion var verktyget som Coughlin och Hitler använde för att sprida hat och lögner, men inte orsaken till att så många var villiga att lyssna på dem. Och om man försöker tackla demokratins kris genom att tysta antidemokrater, så finns risk att själva tystandet blir antidemokratiskt. Att det skadar demokratin mer än vad det skyddar den. För att yttrandefriheten och åsiktsfriheten är så grundläggande för demokratin. Hur många som hotar demokratin kan man tysta innan man själv blir ett demokratihot? Och jag menar att det här är frågor som amerikaner och europeer ställdes inför för 100 år sedan. Då handlade det om massmedierna. Men vi står inför liknande frågor idag under 2020-talet kring de sociala medierna. Vi kommer dit snart. Men först ska vi ta ett stanna ungefär 20 år tillbaka i tiden. Så ett stort hopp framåt, men vi är inte riktigt i nutid än. Vi befinner oss i oktober 2003 i ett molnigt New York när den här killen till vänster, Christopher Poole, han är vid den här tiden 15 år gammal, grundar ett forum som han döper till 4chan. 4chan ska vara ett helt anonymt forum för sådana som honom. Framförallt amerikanska tonårskillar som älskar ny teknik och japansk populärkultur. Till hans egen och alla andras stora förvåning så blir det här en braksuccé. Miljoner ungdomar lockas till 4chan i början av 00-talet. Här föds internetkulturen så som vi känner den idag. Det börjar ganska enkelt. Jag nämnde att Poole är djupt intresserad av japansk populärkultur. Och i Japan under 90-talet växer det fram en trend där man skapar bilder av katter. Till en början görs det med hjälp av symboler på tangentbordet. Man tar bilder av katter och så skriver man en kul text till. I 4chans fall här så kan det se ut så här. En bild på en sur katt och texten "Jag hade kul en gång. Det var fruktansvärt." Det här kallas för lolcats. Rickrollingen där i mitten är en annan trend som slår igenom. Nämligen att man argumenterar för någonting helt bizarrt, exempelvis att jorden är platt. Och när någon ber om att få se en källa så skickar man en länk. Men den leder inte till den nämnda källan, utan till Rick Astley's 80-talshit Never Gonna Give You Up. Nu har den här videon en bra bit över 1 miljard visningar på YouTube. Och nog för att det är en fantastisk låt, men jag tror också att den här trenden har varit en bidragande faktor. För den sprids långt utanför 4chans gränser, den lever kvar i vår tid. För några månader sedan rickrollade Greta Thunberg sin publik här i Stockholm. Sjöng och dansade till Never Gonna Give You Up. Och det här blir lite av en självuppfyllande profetia. För när ungdomar framförallt under 00-talet inser att trenderna som sprids över internet kommer från 4chan, så vill man också hänga på 4chan. Man vill vara först med det senaste. Och om man själv vill starta en trend så vet man att det är på 4chan man måste göra det. Så fler och fler strömmar till som vill vara först med det senaste inom internetkulturen. Och omkring 2008 så har 4chan runt 8 miljoner aktiva användare. Uppe till höger har vi en ung kille med en väldigt djup, cool röst. Man blir lite förvånad första gången man hör den. Men det är inte det som gör att han blir en av internets första riktigt stora kändisar. Utan han har köpt sin egen studioutrustning. Han ska spela in en låt. Och den här utrustningen håller inte riktigt måttet. Så när han andas så hörs andetagen in i mikrofonen. Så han börjar luta sig tillbaks, bort från micken varje gång han ska andas. Men när han tittar på videon efteråt så ser han att det här ser inte klokt ut. Så han lägger till en liten undertext. Varje gång han lutar sig bakåt så skriver han "Jag rör mig bort från micken för att andas." Och det här är jättekul. Så den här filmen börjar spridas först över 4chan, sen ut över internet som helhet. Inte nödvändigtvis för att den här killens röst är den bästa.
den är väldigt bra, det är inte det. Men det är inte därför han blir så känd. Och det här är någonting som är unikt för internetkändisar. Det handlar inte nödvändigtvis om att vara bäst på det man gör, utan om att ha någonting som verkligen får en att sticka ut. Gärna någonting som andra tycker är roligt. Den här killen utnyttjar det här kändisskapet, börjar producera mer musik och glider vidare på detta på ett sätt som han knappast hade kunnat göra innan internet kom. De här kattbilderna utvecklas. De blir mer och mer avancerade. Den här katten är klädd som någon typ av chef. Och så står det, du måste jobba sent ikväll. Vi måste verkligen fånga den där röda pricken. I mitten, det som börjar kallas för advice animals. Också en trend som föds på 4chan. Olika djur representerar olika sinnesstämningar ihop med de här texterna. Den här pingvinen kallas för socially awkward penguin. Han tycker att alla sociala situationer är eller blir jobbiga. Här står det att han ställer en fråga inför klassen och sen hör han inte svaret för att hjärtat slår så snabbt. Nere till höger, det som kallas för rage faces. En ganska klassisk typ av serieteckning. Skillnaden är just detta, att allting är användargenererat. Tusentals olika serieteckningar laddas upp på 4chan. De flesta bara faller ner i flödet, försvinner bort och glöms bort. Men ett par stycken fångas upp, skjuts upp till toppen av de andra användarna och fastnar på så vis i det kollektiva medvetandet. Så det här är en väldigt platt hierarki, om man säger så. Det är en kultur som skapas tillsammans. Det finns inte ett par kändisar, utan det är en bred anonym massa som skapar den här kulturen tillsammans. På den här bilden så är det en kille som sitter ensam i klassrummet och en tjej frågar, är den här stolen upptagen? Och han säger nej. Och hon säger, grymt, då tar jag den och går till mina kompisar. Och där sitter han ensam kvar. Det här ansiktet längst ner till höger kallas för forever alone, för evigt ensam. Och användarna lägger det in till inlägg där de berättar om ensamhet. Ibland skämtsamt, ibland på allvar. För det här är någonting som präglar 4chan. Skämt och allvarliga berättelser om att människorna, om att användarna känner sig ensamma, utanför. Många berättar att de har svårt att skaffa vänner, flickvänner. Många berättar om mobbning. Och de samlas i ett gemensamt motstånd mot det som de kallar för normal fags, eller normies. Eller med ett mer neutralt begrepp, normala människor. Människor som har det lätt socialt, människor som passar in. Den här bilden sprids på forumet och pekar ut vissa egenskaper som ska definiera en normie. Du har varit på en konsert tillsammans med vänner. Du har haft åtminstone ett födelsedagskalas. Du har förlorat oskulden. Dina föräldrar är stolta över dig. Du är sällan ensam på din födelsedag eller på nyårsafton. Du får komplimanger regelbundet. Det här är saker som 4chans användare inte kan identifiera sig med. Och om det här passar in på dig så ska du hålla dig borta från 4chan. För man ser det som att de anonyma delarna av internet är till för dem som inte passar in någon annanstans. Där kan de vara sig själva. Där kan de bilda en sorts gemenskap i utanförskapet. Med alla de ljusa och mörka sidorna som det för med sig. För det för med sig mycket ljust. Det gör att människor som annars kanske hade suttit ensamma nu kan vara ensamma tillsammans. Men det innebär också att många av de här i grund och botten inte mår särskilt bra. Och det gör också att delar av 4chans kultur blir väldigt mörk. Den blir väldigt destruktiv. Någonting som utmärker forumet lite särskilt är den extrema humorn. I synnerhet när det kommer till psykisk ohälsa. Till skämt om depressioner, ångest, självmordstankar. Man skämtar om det på ett sätt som antyder att det här är problem som många av användarna själva kämpar med. Men som man hellre skämtar bort än pratar allvarligt om. Den här bilden exempelvis. En 14-årig kille begår självmord. Det sprids en minnestext på internet där hans anhöriga kallar honom för en hjälte. Men de råkar stava fel. Så istället för a hero så råkar de skriva un hero. Och det här blir
ett sånt här bäckmörkt skämt på 4chan. Om någon skriver någonting dumt, om någon framstår som en normie, så kan de andra skriva: du borde också bli en hjälte. Du borde också ta livet av dig. De här gränserna pushas antagligen fram av användarnas anonymitet. Man behöver inte förknippas med det man har skrivit, så man utmanar varandra att skriva värre och värre saker, för det får inga konsekvenser. Vi gör ett hopp. Ett ganska drastiskt hopp. Vi hoppar fram till 2015-2016 när Donald Trump offentliggör att han ska kandidera till att bli USAs president i valet 2016. 4chan har vid det här laget mellan 20 och 30 miljoner aktiva användare, som man har vuxit ganska rejält de där åren, de senaste åren. 20 till 30 miljoner användare. Många av dem är nu unga män i 20 till 30 års åldern. Många av dem är fortfarande missnöjda med hur samhället ser ut, med sin egen position i samhället. Och Donald Trump verkar tala direkt till dem. Han säger att det inte är ett fel att samhället ser ut som det gör. Det är inte ett fel att era liv ser ut som det gör. Han riktar sig till amerikanska män och säger att det är vänstern, det är liberalism, det är feminism, det är invandring som har förstört USA. Och om ni röstar på mig så ska jag göra USA storslaget igen. Jag ska vara er röst. Jag ska vara er röst mot eliten. Han attackerar etablerade politiker, journalister, opinionsbildare, kändisar, akademiker hårt. Särskilt amerikanska journalister. Han menar att de har inte berättat sanningen om tillståndet i USA. Och att om de gjorde det så skulle folk fatta att det behövdes en alternativ riktning, alternativ politik, Donald Trumps politik. Han säger rakt av att amerikanska journalister sannoliken är folkets fiender. Och det är därför han satsar så hårt på sociala medier. Skapa sina egna kanaler på internet för att nå direkt till väljarna, nå direkt till folket, för att slippa gå genom massmedierna, för att slippa gå genom journalister och redaktörer. Och det här är såklart även anledningen till att Sverigedemokraterna satsat så hårt på sociala medier här i Sverige. Man har samma bild. Svenska journalister har inte berättat sanningen om läget i Sverige, särskilt när det kommer till frågor om invandring och brottslighet, och därför har man haft större nytta eller större behov än de andra partierna av att skapa den här typen av alternativa kanaler. Och de egna väljarna har haft större incitament att söka sig ut till de här kanalerna för att få se en alternativ bild, en alternativ sanning. Vilket gör att de här kanalerna har vuxit sig mycket större än de andra partiernas. Centerpartiets väljare har inte samma incitament att söka sig ut i sociala medier för att få alternativ information. Det är den enklaste, mest grundläggande förklaringen till varför både Trump i USA och Sverigedemokraterna i Sverige har lyckats så bra på nätet, så mycket bättre än de andra. Vi kan också se det på hur Hillary Clinton satsar på Facebook under valåret 2016. Hon köper 70 000 Facebook-annonser medan Trump köper 6 miljoner stycken. Så 70 000 mot 6 miljoner. Och det här påverkar också deras kommunikationsstil ytterligare. För att i massmedierna, traditionellt sett, så har man belönats om man uttrycker sig korrekt. Om man ser korrekt ut, om man ser anständig ut, ansvarstagande ut. Medan i sociala medier så brukar man belönas om man känns äkta. Om man känns ofiltrerad. Att man säger det man tycker och tänker. Oavsett vad andra tycker om detta, så belönas man för att man känns ofiltrerad. Och många upplever Trump på det sättet. Han säger det han verkligen tycker. Så han satsar hårt på internet, och internet sluter också upp bakom honom. Särskilt 4chan och forum som 4chan. 4chans användare som sluter upp bakom Trump börjar kalla sin rörelse för den alternativa högern. Ett alternativ till den gamla högern, den traditionella högern. En mer nationalistisk, en mer konservativ höger. De använder sig av den här internetkulturen
som de har varit med och skapat för att sprida Trumps politiska budskap. De vet bättre än några andra hur man ska skapa virala mem. Hur man trendar och hur man når till framförallt då unga västerländska män som lever stora delar av sina liv på internet. Som kanske trivs bättre på internet än i verkligheten. Ett exempel är den här gröna grodan Pepe. Blev populär på 4chan under 2008. Började som en ganska oskyldig, opolitisk serieteckning. Den här grodan stod med byxorna neddragna till fötterna. Han stod och kissade. Och hans kompis frågar, varför drar du byxorna hela vägen ner? Det räcker väl att knäppa upp gylfen? Och Pepe svarar, för att det känns bra. Sen dess har Pepe blivit en symbol för att göra saker som kanske inte är socialt accepterade, men de känns bra. Därifrån var det ett ganska litet steg till att han blev en symbol för kampen mot det normala. För kampen mot normies. För kampen mot etablissemanget. Det är därför Pepe används som en symbol, både av den alternativa högern i USA, men också av exempelvis frihetsrörelsen i Hongkong, i deras kamp mot den kinesiska regimen. För Pepe står inte för en viss politisk ideologi, utan för kampen mot ett etablissemang. Trump delar vidare den här bilden av sig själv som Pepe på Twitter, medan Hillary Clinton beskriver Pepe som en vit maktsymbol. Sanningen är nog att ingen av dem vet riktigt vad det är som pågår, men Trump fattar att det är bra för honom, Clinton fattar att det är dåligt för henne, och det räcker på något sätt. Men det kanske mest intressanta i det här sammanhanget är känslan som dominerar på 4chan. Nämligen att man känner sig betydelsefulla. Det här är människor som i över ett decennium har beskrivit sig själva, sett sig själva som utanför, maktlösa, osynliga i samhällsdebatten. Nu diskuteras man av två amerikanska presidentkandidater som försöker förstå deras internetkultur. Vad det är de har skapat tillsammans, vilka de är, vad som driver dem. Och man kan älska eller hata dem, men de syns i alla fall. Och det verkar betyda mycket. 4chan lever verkligen upp under valåret 2016. Men allt det här tar också en betydligt mörkare vändning än vad det gjort hittills. För 2016 läcker också demokraternas mejl ut på nätet. Vi visste inte det då, men nu vet vi att det antagligen var hackare kopplade till den ryska underrättelsetjänsten som grävde fram de här mejlen och sen läckte de vidare till WikiLeaks som sen publicerade dem öppet. Men det dyker också upp konton i sociala medier. Det visste vi inte heller då. Men i efterhand så vet vi att flera av de här kontona var falska. De utgav sig för att vara advokater, poliser. Och de sa att bland de här mejlen så finns det bevis. För att Hillary Clinton och hennes man Bill Clinton står i centrum för en pedofilring. Så börja gräv så kommer ni att hitta de här bevisen. 4chans användare, bland många andra, börjar gräva bland mejlen. Och de hittar inte de här bevisen som det har talats om. Så de börjar greppa efter halmstrån. Det finns ett gammalt skämt på 4chan som säger att cheese pizza eller ostpizza är ett slangord för child pornography, barnpornografi. Så fler och fler användare börjar, kanske på skämt, kanske på allvar, att hävda att bland de här mejlen så finns det referenser till ostpizza. Högt uppsatta demokrater som har föreslagit för varandra att vi borde gå ut ikväll och vi borde äta pizza tillsammans. Vilket inte låter konstigt om man inte har den här kopplingen i huvudet. Att ostpizza är ett slangord för child pornography. Så det börjar spridas bilder där man kopplar ihop de här mejlen. Antyder att det är misstänksamt många referenser till pizza. Det kan inte vara en slump. Och man pekar ut en särskild pizzeria. En pizzeria vid namn Comet Ping Pong i Washington DC. Och det här förde då en konspirationsteori. Nämligen att demokraterna driver en pedofilring utifrån den här pizzerian. Och den här konspirationsteorin
börjar kallas för Pizzagate. Under november 2016 skrivs 1 miljon tweets om Pizzagate. Pizzeriaägaren och hans anställda börjar få obehagliga mejl, obehagliga samtal, rent av dödshot. Det här slutar tragiskt med att en beväpnad ung man stormar pizzerian i december 2016, avlossar flera skott. Som tur är kommer ingen till skada, men han söker igenom den här byggnaden. Han letar efter källaren där barnen sägs hållas inlåsta. Men han upptäcker snart att den här byggnaden inte har någon källare. Så han går ut på gatan, lägger sig ner, lägger ifrån sig vapnet, låter sig arresteras. Och han säger senare att informationen han har utgått ifrån har inte varit 100%. Det kan man lugnt säga. Och här skulle allting ha kunnat få ett slut. Men så blir det inte. Tvärtom. 2017 fördjupas konspirationsteorin istället. Det dyker upp en användare på 4chan som kallar sig för Q. Han uppger att han befinner sig i Trumps absoluta närhet och att Trump i hemlighet förbereder en aktion. Han planerar att arrestera en massa liberaler som ska vara kopplade till den här Pizzagate-konspirationsteorin. Han säger att de här liberalerna styr USA, styr västvärlden i smyg, bortom folkets ögon. Han publicerar inlägg efter inlägg. Han antyder att de här makthavarna är inte bara pedofiler, de är även satanister, de är kannibaler. Trump ska arrestera dem i en aktion som går under kodnamnet The Storm. Stormen. Kollar man på de här första inläggen på 4chan så är det många som verkar ta det som ett skämt, som skrattar bort det. Men på något sätt blir det gradvis allvar. Fler och fler börjar ana att det kanske ligger någonting i detta. Konspirationsteorin sprids utanför 4chan, ut på de stora sociala medierna. Och där börjar fler och fler nysta i detta. Och det kan tyckas långt bort att börja tro på en sån här konspirationsteori. Men om man väl börjar göra det, om man tror att västvärlden styrs av pedofiler, satanister och kannibaler, så måste man göra någonting åt det. Vilket gör att den här rörelsen, som börjar kallas för QAnon, Q på grund av den här användaren Q och Anon på grund av 4chans anonymitet. QAnon-rörelsen har från början nära till våld. Konspirationsteorin börjar spridas bland Trumps anhängare. Under sommaren 2018 börjar symbolerna, de här stora Q-erna, ofta ihop med snaror och liknande, dyka upp där Trump håller tal. Under 2018 gör sig också personer kopplade till den här rörelsen skyldiga till flera våldsdåd. Under de kommande åren tror man att hundratusentals, kanske rent av miljoner amerikaner börjar tro på hela eller delar av QAnon-teorin. Den sprids till Japan, till Tyskland, där man börjar spekulera i att USA, den här amerikanska eliten, har styrt deras länder sedan andra världskriget och nu ska Trump befria dem. I augusti 2020 har den här rörelsen vuxit sig så stor så man kan inte längre vifta bort det som en internetgrej. Så Trump får frågan på en presskonferens: vad tycker du om QAnon egentligen? Och han svarar: jag vet inte mycket om dem, mer än att de gillar mig väldigt mycket, vilket jag uppskattar. Jag har hört att det är människor som älskar vårt land. Och reporten ger sig inte, utan säger: kärnan i deras tro är att du ska rädda världen från en satanistisk kult bestående av pedofiler och kannibaler. Vad säger du om det? Och Trump svarar: om jag kan rädda världen från problem så gör jag gärna det. Vi håller på att rädda världen från en radikal vänsterfilosofi som håller på att förstöra vårt land. Och förstör den vårt land så kommer resten av världen att falla härnäst. Vi behöver styrka i vårt land, inte svaghet. Presidentvalet 2020, hösten 2020. Vi vet alla hur det slutar. Joe Biden står mot Donald Trump. Biden vinner. Trump anklagar Biden, demokraterna, eliten, för att ha riggat valet. Han inleder juridiska processer. De kommer ingenstans. Bevisen håller inte. Till slut säger även hans egen justitieminister att detta funkar inte. Bevisen håller inte. Det har inte förekommit systematiskt valfusk på det sättet som du påstår. Men Trump ger sig inte.
så han samlar sina anhängare en sista gång. Den 6 januari 2021 i Washington DC. Han ber dem att marschera fredligt mot kongressen för att visa sitt missnöje mot den här eliten. Och det här slutar då med stormningen av Kapitolium. Känner man till QAnon-rörelsens symboler så finns de överallt. Uppe till höger, en kvinna som håller den här skylten, stormen är här. Den här aktionen som Trump skulle utföra, men som aldrig kom, de här massarresteringarna, kallades ju för stormen. Så många ser en symbolik i detta, stormningen av Kapitolium. Folket tar saken i egna händer, attackerar den här eliten. Uppe till vänster, ett stort Q med den, i den amerikanska flaggans färger och en örn som breder ut sina vingar där inne. Nere till vänster, den här mannen med pälsmössa, tjurhorn, ett spjut i handen, kallas inom rörelsen för Q-shamanen. Flera personer dör och Donald Trump blir ombedd att fördöma detta, att be sina anhängare att gå hem. Det dröjer innan han gör något sådant. Och ett par timmar efter stormningen så twittrar han så här. Det är sånt här som händer när en jordskredsseger så fult och fräckt skäls ifrån de storslagna patrioter som har blivit orättvist och dåligt behandlade så länge. Gå hem i kärlek och i frid. Kom ihåg den här dagen för alltid. Kanske inte det fördömandet som många hade hoppats på. Så nu riktas pressen istället mot teknikjättarna. Ni kan inte låta honom skriva på det här sättet. Ni kan inte låta honom prata på det här sättet. Så i ett enda svep, efter att man i ganska många år har tolererat Trumps ofta ganska starka yttranden, så stängs han av från Twitter, Facebook, Instagram, YouTube, Snapchat, Twitch, Shopify. Det är alltså en heltäckande avstängning från de etablerade delarna av internet. Trump är inte längre välkommen. Det här påminner såklart om vad som hände Charles Coughlin för nästan 100 år sedan, när USA:s radiostationer fick nog och gick samman för att tysta honom. Då skrev en skribent i Variety att ja, radiostationerna konspirerade mot Charles Coughlin, precis som Donald Trump nu anklagar techjättarna för att ha konspirerat mot honom. De gjorde det i självförsvar. Det var en konspiration för att hindra yttrandefriheten från att ta koll på sig själv. Och likadant verkar techjättarna tänka om Donald Trump. Det kanske är farligt att tysta en opinionsbildare som miljoner medborgare fortfarande vill lyssna på. Särskilt om denna någon fortfarande är USA:s president. Men just nu vore det kanske ännu farligare för demokratin att låta Trump höras. Hur är detta möjligt? En crash course i internetlagstiftning. En lag från 90-talet som kallas för Section 230 har kallats för orden som formade internet. Och den säger i korthet att den som driver en plattform behöver inte ta bort någonting som andra publicerar där, men får ta bort vad som helst fritt. Kort sagt, den som driver en plattform bestämmer själv vad som är tillåtet där. Staten lägger sig inte i det. Det här var just ett sätt att hålla staten på en armlängds avstånd. Staten ska inte bestämma vad vi andra får se och höra på nätet. Men det som ingen kunde föreställa sig var att det skulle kunna växa fram plattformar med miljarder användare som Facebook, som YouTube. För att det som händer då är att stora delar av samhällsdebatten koncentreras på de här plattformarna. Medan företagen bakom dem får en nästan obegränsad rätt att bestämma hur den här debatten ska modereras, vad som är tillåtet eller inte. De får ett väldigt stort inflytande över det demokratiska samtalet. Radiostationerna behövde aldrig ställas inför frågan, vad gör vi med Charles Coughlins lyssnare? Men techjättarna måste ställa sig den frågan. För när Donald Trump är avstängd så finns ju fortfarande hans väljare, hans anhängare kvar på deras plattformar och sprider vidare hans budskap. Och om han anses för farlig för demokratin för att få höras, så kanske de också är det. Så under veckorna efter stormningen så pressas techjättarna att ta bort mer och mer. Och de gör också det. De går ganska hårt fram mot innehåll, mot användare som på olika sätt anses kopplade till politisk extremism, till konspirationsteorier, som på olika sätt är kopplade till stormningen av Kapitolium.
tiotusentals, kanske hundratals konton blir avstängda. Oöverskådliga mängder av texter, bilder, filmer, podcast, musik stämplas som skadligt innehåll och tas bort. Ofta utan förklaring, för techjättarna behöver inte berätta varför de tar bort någonting. De får göra det fritt. Och de här besluten är svåra, om inte omöjliga, att överklaga. Techjättarna är i det avseendet snudd på allsmäktiga. Trump kan fortfarande kalla till en presskonferens. Journalisterna kommer att dyka upp. Hans ord kommer att publiceras i tv, radio och tidningar. Det kanske bär honom emot, för han litar inte på journalister, men han kan göra det. Men många av hans anhängare, eller medborgare i allmänhet, har inte den lyxen. För många idag så är internet och sociala medier de enda vägarna in i samhällsdebatten. Vilket innebär att även om den här deplattformeringen inte blir ett tystande av Trump, så blir det i allt väsentligt ett tystande av dem. Vad blir effekten av detta? Vi kan se det på forskningen som har gjorts det senaste året. Vi kan se att de som har drabbats flyttar över till små, mindre modererade plattformar. Plattformar fulla av likatänkande, som Telegram, med mindre moderering, där mer är tillåtet. Där blir de mer sällan emotsagda. Tonen kan bli mer aggressiv än tidigare, de hetsar på varandra. Risken för våld kan öka. Känslan att de har blivit överkörda av en elit, den känslan de har samlats kring, verkar också växa. De upplever att den här eliten tystar dem istället för att lyssna på dem. Polariseringen ökar. Vi kan se att liberaler samlas på sina egna plattformar, konservativa på sina. Och vad innebär det på lång sikt? För samhället, för internet, att människor med olika åsikter samlas på olika plattformar. Det mest extrema exemplet är kanske Trumps egen plattform, Truth Social, som blir en plattform för hans egna väljare. Vad kommer den här polariseringen att leda till? De här plattformarna de flesta av oss befinner oss på, som Facebook, Twitter och YouTube, blir mer städade. Vi kommer stöta på mindre obehagligt innehåll. Men vad innebär det på lång sikt för demokratin? Inte bara i USA utan globalt. När amerikanska storföretag bestämmer vad som är okej, vad som ska städas bort, vad vi andra får se och höra, säga och skriva. Vad innebär det för oss i Sverige? För vi har också gjort oss beroende av att finnas på de här plattformarna. När amerikanska företag bestämmer vad som är okej eller inte. Vem som får finnas där eller inte. Jag tror att vi måste dra lärdom av historien. Kanske också av vad journalisten Max Lerner sa. När antisemiten Charles Coughlin blev nedstängd från radion så sa Max Lerner: se till att människor kommer i arbete, så kommer de inte lyssna på lögner eller svälja gift. Alltså, om vi ska översätta hans poäng till dagens situation, så skulle det kunna låta ungefär så här. Vi kanske borde fokusera mindre på den nya tekniken, på hur extremister och konspirationsteoretiker sprider sina budskap, och mer på varför människor har blivit mottagliga för de här budskapen. För internet och sociala medier har varit verktygen som sådana som Trump använder för att sprida hat och lögner, men inte orsaken till varför så många har varit villiga att lyssna. Till varför så många fortfarande är villiga att lyssna. Och om man försöker tackla demokratins kris genom att tysta påstådda antidemokrater istället för att titta på de här bakomliggande orsakerna, så finns risk att själva tystandet blir antidemokratiskt. Att det skadar demokratin mer än vad det skyddar den. Hur många som hotar demokratin kan man tysta innan man själv blir ett demokratihot? Jag tror att vi måste ställa oss den här lite drastiska frågan. Vilken är vår tids stora depression? Vilka är de här bakomliggande orsakerna som gör att så många just nu är så missnöjda med dagens samhälle att de är villiga att vända sig till extremister och konspirationsteoretiker? Att de sprider hat och lögner på internet och i sociala medier? Och ska vi kunna ta reda på det, så måste vi lyssna mer på varandra, inte tysta varandra. Tack, Jonathan. Tack. Det är otroligt intressant, tycker jag. Jag har bara en fundering här. Du liksom tog upp det här på slutet, men någonstans kan du svara på, så här, är sociala medier ett hot mot demokratin? Det korta svaret tror jag är nej.
Du tror inte det? Jag tror inte det. Okay. Jag tror att de senaste åren, framförallt då sen presidentvalet 2016, har varit alldeles, alltså debatten har präglats av alldeles för mycket pessimism. Om 90-talet var en tid av överdriven teknikoptimism, så har det här varit en tid av överdriven teknikpessimism. Och vi behöver nog landa i en mer balanserad bild framöver. Intressant. Jag tänker att vi sätter en nål i den. Och så ska vi nu bjuda in vår panel som är Engla Eklund som är advokat och ordförande för Institutet för juridik och internet. Och Janne Elvelid som är Head of Policy på Meta, Facebook i Sverige och Finland. Så att, välkomna hit. Jag vill jättegärna höra vad ni också tänker om det här. Vill ni kort också berätta om er själva och vilka ni är, Engla? Absolut. Engla Eklund, och precis som du sa så är jag ordförande för en ideell organisation som heter Institutet för juridik och internet, som primär riktar in sig på digitala rättighetsfrågor och gränslandet mellan yttrandefrihet och integritet. Så det är ju det vi egentligen kommer att prata om mycket om. Just det. Utöver det så jobbar jag som advokat på Mannen med Svarting. Och Janne, sa jag rätt här nu? Meta, Facebook. Jag är lite osäker själv. Jag har full förståelse för det. Ja. Men det har inte riktigt satt sig. Nej, men precis. Okay, vi har bytt namn från Facebook-företag till Meta. Ja. Tjänsten heter fortfarande Facebook. Så. Okay. Jan Elvelid som jobbar med samhällsfrågor på Stockholmskontoret, men även över Finland. Så. Toppen. Ja. Okej, okay, och liksom, nu, ni har ju suttit och lyssnat här. Jag också. Men vad tänker ni spontant efter den här föreläsningen? Vem vill börja? Engla kan börja här också kanske. Jättespännande. Otroligt viktigt arbete. Och som du säger, det är ju verkligen frågor som man saknade svar på. Men som man reflekterar över mer och mer. Och nu finns det mycket mer svar tack vare dig. Så otroligt intressant. Jag kan bara hålla med om utvecklingen. Och framförallt det här i slutet, den här pessimismen som har spridits, men från ett juridiskt perspektiv kopplat också då till en förstärkt vilja att lagstifta på det här området. Man vill, jag brukar prata om vågor mellan yttrandefrihet och integritet, att det går hela tiden i vågor. Ena sekunden så är vi högst upp på integritetsvågen, då ska vi bara lagstifta till skydd för integriteten. Och sen kommer det alltid med en backlash av att man blir otroligt nojig för yttrandefriheten. Och då börjar vi lagstifta om yttrandefrihetsskyddande åtgärder. Så att, det rör sig hela tiden, och det är just därför de här frågorna är så intressanta ur ett juridiskt perspektiv. För att det är en konstant balans mellan de här två för att hitta liksom, den optimala linjen. Men och var är vi nu liksom, i den här cykeln då, tror du? Nu lagstiftar vi ju satan för integriteten här. Nu, nu skjuter vi alla människor från allt farligt och skadligt där ute. Vi är, och det tror jag också hänger ihop med vad man ser i världen. Man blir orolig, man blir stressad, det sprids mycket information. Det är också kopplat till när det är valtider, krigstider, flyktingkris. Alltså alla sådana kriser har alltid en effekt åt det ena eller det andra hållet. Just det. Okej, okay, och Janne då? Dina spontana tankar här? Det är ju en fantastisk presentation, tack. Den är verkligen bra, och det är skönt att se hur du verkligen greppar många av de här nyanserna återigen, som ju är svåra avvägningar. Jag upplever ju ofta när vi brottas med många av de här utmaningarna, och har gjort det i många år nu, så ibland ställs man för situationer där man upplever att omvärlden förenklar dem lite för mycket och tycker att varför gör ni inte bara det här? Det är ju så lätt att bara fixa. Och det är ju sällan så, utan det är ofta de här tuffa avvägningarna som måste göras och de här balansgångarna man måste hitta mellan olika intressen, olika rättigheter. Som måste, och det tycker jag, nu har jag läst en av dina böcker innan i alla fall, så tycker du har fångat det väldigt bra och belyser många av de här aspekterna. Och också den otroligt intressanta historiebeskrivningen, speciellt då om man är väldigt intresserad som jag själv är, och många av de här fenomenen som har varit betydelsefulla. Så, det, och hur den här pendeln svänger, ibland blir man ju frustrerad som sagt. Tänk om den bara liksom kunde vara lite lagom som det brukar vara i Sverige i alla fall. Men den tenderar ju att svänga lite åt ena hållet och sen är vi tillbaka åt andra hållet. Jag upplever att vi är fortfarande lite inne i någon lite sån tech backlash också här, när man har tappat lite tron på
de demokratiska möjligheterna med just teknik, det. Men det finns ju en otrolig mängd andra fördelar för samhället med den tekniska utvecklingen just nu, och man då är väldigt fokuserad, som England nämnde här, på att man säkerställa att man ska skydda och någonstans hålla tillbaka utvecklingen lite grann. Och det kommer såklart förändras. Många gånger åt det ena och det andra hållet, misstänker jag, innan vi någonstans kanske landar i någon... Vi är fortfarande ganska tidigt i någon form av utvecklingsera. Det kommer ju vi ha många år på oss innan. Men för jag gissar nu här att ert mål inte är att vara ett hot mot demokratin. Alltså det känns inte som att det är Facebook eller Metas mål här. Så att liksom, vilken roll skulle ni vilja ha då när det här landar? Eller ska säga. Om vi tänker oss att vi är i en utvecklingsfas nu. Ja. Nu gjorde vi ju klart alldeles nyss att sociala medier inte är då. Nej, men det finns ju såklart. Ja. Och självklart, så hela visionen med vårt företag och syftet med vad vi ska göra, som är att erbjuda teknik som folk kan använda för att uttrycka sig så att de kan bygga gemenskaper. Det är ju någon form av positiv demokratisk rörelse i sin helhet. Och sen har det ju kommit då med den skala, med den geografiska täckning vi har och de stora grova missbruk som har varit av våra plattformar, där man har använt dem till helt andra saker om de var avsedda och byggda för, såklart. Så har det ju kommit utmaningar där det ju direkt också har varit skadligt i de enskilda fallen, såklart. Men givetvis så är det ju, tittar man tillbaka nu för oss, när vi jobbar till exempel med ett val, då jobbar vi med fyra grundpelare. En av dem är fortfarande att driva samhällsengagemang bland våra användare, erbjuda kommunikationsplattformarna där man kan delta i debatt, där man kan kommunicera sina politiska budskap och så vidare. Det är idag en av fyra. Det var kanske en av de viktigaste om man tittar tillbaka 10 år. Idag är den fortfarande viktig, men de andra tre som idag är att motverka informationsoperationer, att motverka eller att hantera missinformation, är ju avsevärt mycket högre prioriterat i dagsläget, såklart. Just det. Men om vi då tar så här, det juridiska perspektivet, som jag tänker att du behärskar väl, Engla, hoppas jag det. Ja, bra. Liksom vad är egentligen frågan här? Jag tror vi var inne på det också under lanseringen av valspecialen här, men vad är problemet? Varför är det så svårt att avgöra det här med vad som är lagligt och inte? Vad är gråzonerna här som spelar roll? Allt är egentligen en gråzon kring det här. För att om man tittar på, okay, vad är det vi vill få bort? Är det lögner? Okay, är det olagligt att ljuga? Just det. Nej, men det är det ju inte. Och vi kan inte lagstifta bort rätten att ljuga. Det skulle ju i så fall... Och var drar man gränsen för vad som är en tillåten lögn och en otillåten? Är en vit lögn om att, jo, men jag gillar verkligen den där tröjan, den är toppen. Den är jättefin. är då en tillåten lögn eller otillåten lögn? Och det finns ju vissa regler som redan i dagsläget reglerar, inte lögner, men otillåtna yttranden. Vi har hets mot folkgrupp till exempel, och närmast vi kommer ljugandet är väl att du inte får sprida förtalande information om någon. Mm. Och där egentligen spelar det ingen roll, för där är ju även sanna uppgifter. Så inte ens där tar vi liksom vara på den här ljugarbiten, utan det är egentligen, då är det ju att sprida missaktande uppgifter. Ja. Att på något sätt sprida bilden av att någon är sämre. Mm. Så att, den stora gråzonen är egentligen överallt, just för att hur desinformationslagstiftning är extremt knepig. Ja. Just för att antingen måste du stifta bort, eller liksom lagstifta bort någons åsikter. Ja. Eller så måste du lagstifta mot lögner. Just det. Eller påverkan. Mm. Och allt det här är ju liksom ytterligheterna i yttrandefriheten också. Mm. Det är ju de absolut viktigaste delarna av yttrandefriheten. Mm. Så därför är det extremt, extremt knepigt. Jag ska bara ta en kort sån här formalia bit, och det är att ni får jättegärna ställa frågor om ni tittar online i chatten, så kommer vi försöka ta upp några mot slutet av det här samtalet. Och så ska jag också passa på att flagga för att Janne kommer behöva lämna oss lite tidigare än vi är klara, troligtvis. Börja med frågor till honom. Nej, ta frågor till alla. Men Jonathan, jag skulle liksom vilja fråga vidare lite om din presentation också här. Och det är... Det låter ju som att problemet i sig då, om du också själv inte tror att sociala medier är ett hot mot demokratin, så låter det ju som att det kanske är personerna i massmedier och sociala medier som är problemet. Eller har jag tolkat någorlunda
rätt då? Eller förstår du hur jag tänker? Det skulle jag säga, stora drag. Alltså okay. att problemet är inte främst tekniken i sig, utan hur människor använder den. Och hur människor använder den. Det är klart att en del av förklaringen kan vara teknisk, och den nya tekniken accelererar saker och ting. Information går snabbare än någonsin förr, och det för med sig både positiva och negativa konsekvenser. Men i grund och botten, hur människor använder teknik beror så mycket på ekonomiska, sociala, kulturella faktorer, psykologiska faktorer och så vidare. Exempelvis, bara det enklaste, människor som mår dåligt är lättare att radikalisera. Mm. Och människor som inte mår dåligt kommer vara svåra att radikalisera, sociala medier eller ej, oavsett vad de möter i sociala medier. Och då är det här bakomliggande problemet som vi behöver tackla. De sociala medierna blir bara arenan där den här radikaliseringen äger rum. Men är det någon skillnad på den då, arenan, mot hur det har funkat tidigare? För du nämnde ju också liksom radio som ett massmedium som har använts på det här sättet. Var liksom, det känns ju som att det finns en skillnad. Alla får liksom dyka in här, men hur är det? Liksom? Det är en jättestor skillnad. Radion exempelvis, den var ju jätteviktig för nazisterna för att nå ut med sin propaganda. Så jag menar, det är inte på något sätt ointressant. Alltså, det är någonting vi också måste ha i beaktning. Men att vi inte enögt fokuserar på den nya tekniken så att vi glömmer bort alla de andra faktorerna. För det är nog det som fick mig att skriva Från världskrig till nätkrig. Att det är det jag upplever de senaste åren. Att man har nästan blivit förblindad av att lägga skulden på sociala medier för att det är det enklaste. Det är lättare att säga, men titta, den här nya tekniken har kommit och nu ser vi den här utvecklingen i samhället. Och det kan vara en delförklaring, men vi får inte glömma bort alla de här andra delarna. Exempelvis den här psykiska ohälsan, utanförskapet vi såg på 4chan under 00-talet, som antagligen gjorde de här ungdomarna lättare att radikalisera än om de hade mått bra. Och vi ser i Sverige idag 1 miljon svenskar som går på antidepressiva. Så det finns problem som vi kan ta tag i vår nutid nu också för att undvika en farlig utveckling framöver. Och då är det kanske inte främst tekniken, utan i det fallet då den psykiska ohälsan man ska titta på. Det kan vara en sån förklaring. Och då, om vi liksom går vidare till ert då också, för det här låter ju som ett farligt område att lagstifta på egentligen. Eller? Och lagstifta bort psykisk ohälsa till exempel går ju inte. Nej, men det går ju inte. Men man tittar ju på ansvarsroller. Och det har vi redan i juridiken. Vi har ju ansvarsroller. Vi har den enskilda personen som skriver någonting som utgör ett brott, kan hållas ansvarig. Mm. Den som sprider i vissa fall någon annans brottsliga uppgifter kan hållas ansvarig. Mm. Den som tillhandahåller en webbplats, till exempel ett kommentarsfält, eller helt oprövat, men en stor plattform till exempel, kan enligt BBS-lagen hållas ansvarig för andras publiceringar. Och det är ju genom de här liksom metoderna som man fördelar ansvaret. Och det primära ansvaret måste ju såklart rent rättsligt ligga på den som begår den brottsliga gärningen. Och sen har vi ju nya regelverk på väg in som då tar ett större kliv mot att reglera vad som tidigare har varit ganska svårreglerad mark, nämligen inte bara liksom sociala medieplattformar, utan egentligen alla tillhandahållare av digitala tjänster. För att precis som när vi fick Foodora eller Uber eller vad som helst, det är helt nytt. Då måste man lagstifta. Okej, det här är inte en taxi, det är inte en bil. Vad är det för någonting? Det här är inte en restaurang, det är inte ett bud. Nej. Vad är det för någonting? För att juridiken kommer alltid komma efter utvecklingen. Mm. För att människan liksom trycker fram utvecklingen och sen kommer juridiken. Och det är bra. Ja. Juridiken måste landa i det. Men det är ju samma sak som har hänt med det här. Hur lagstiftar vi lagom på det här området? Mm. Och vilket ansvar, och vad är egentligen de här tillhandahållarna? Ja. Just det. För hjälp mig här. Hur länge har Facebook varit liksom en tjänst i Sverige? Är det sedan 2007, kanske 2006? Någon som väldigt osäker. Nej, jag har faktiskt inte det i huvudet. Men vid det här laget är det ju övertygare i alla fall. Ja. Vad har ni liksom tyckt om utvecklingen på den juridiska sidan i Sverige under den perioden? Har det hänt någonting som har påverkat det här?
Nej, men här är det ju dels en viktig aspekt på det här att komma ihåg är ju att många av de lagstiftningar som vi ser nu som avser att reglera olika former av tjänster online, internet, om det är sociala medieplattformar eller andra tjänster, är ju EU-lagstiftning. Så att det är relativt lite. Det finns vissa undantag, nationell lagstiftning som kommer, i alla fall från Sverige. Vi är ändå fortfarande nog har synen att juridiken ska kanske komma efter och rätta till de problem som man ser snarare än att ställa sig före och diktera vad som är tillåtet och sådär. Med grovt draget. Ja. Här håller ju hela synen lite grann på svängen inom EU nu där man sätter upp ganska tydliga ramverk i förväg snarare än att kliva efter och rätta till problem. Men om man tittar på vår syn på det så är det ändå 3-4 år sedan tror jag nu som vi tydligt gick ut och sa och har svängt ganska mycket som företag mot att säga det är en del grejer som saknas när det gäller reglering det. På internet och de tjänster som vi levererar i alla fall. Några gäller när det gäller dataskydd, några saker när det gäller innehållsreglering som mycket av de här frågorna som vi har berört så här långt i alla fall och ett par andra områden. Och det är ju av en rad olika skäl. Ja. Dels är det några av dem som faktiskt har stor påverkan på vår demokrati. Och där tycker vi inte att enskilda företag som vi själva faktiskt ska vara de enda som sätter alla ramar och dikterar alla villkor. Nej. Utan där behövs det en samhällsdiskussion och det behöver faktiskt vara våra folkvalda som kliver in och sätter ramarna på vissa av de här områdena. Sen är det också ur ett rent kommersiellt perspektiv råder det ganska stor juridisk osäkerhet idag, vilket gör att det är svårt att göra rätt. Mycket av innehållsfrågorna börjar komma till ett läge där vi liksom mångt och mycket här och just vår närhet har varit plattformarna ska ta mer ansvar och ofta har man pratat då om mer ansvar som är att det måste ta bort mer material och minska möjligheten för folk att uttrycka sig egentligen. Det har parallellt nog alltid funnits en rörelse åt andra hållet lite grann som tycker att det blir för stort ingrepp i yttrandefriheten när plattformar har så många användare och går in och dikterar. Så det måste vara mindre sådana ingrepp. Och faktiskt nu har det börjat lagstiftningsrörelser också som går åt det hållet där man faktiskt då lagstiftar om det motsatta. Där man säger att ni får inte ta ner. Just det. Och det berördes också den amerikanska lagstiftningen här. Där har man ju nu, upplever väl jag också lite grann, att man börjar komma i allt mer till det här. Att man kommer till, okej, nu tas det ner. Och så här har vi ett särintresse som ni ska ta ner mindre av. Ja. Och då är vi ju ett läge för vår del. Det handlar inte om att göra rätt och fel, utan det handlar om att hitta ett läge där så få som möjligt blir upprörda för att det liksom... Och där tror jag, för oss då kommer också en lagstiftning förhoppningsvis i alla fall bidra till lite konsensus i samhället där man åtminstone kan säga att nu har vi satt ett ramverk här som det delvis kommer komma för hela EU då. Och att man kan luta sig lite på det. Just det. Ja, du var kanske också inne på väg mot det här med DSA, Digital Services Act, eller hur? Som nu börjar liksom närma sig att bli verklighet mer och mer. Har du liksom en känsla för vad det här kommer, Engla tänker jag på nu, har någon känsla för hur det här kommer påverka vårt debattklimat eller vad det liksom kommer det innebära något för oss? Men det tror jag, delvis som jag, det som Jenny är inne på, jag tror att man kan försöka landa i någon form av konsensus att de här diskussionerna om överblockering, underblockering kanske landar lite. Jag tror att det är otroligt viktigt att man också, vi har börjat se en utveckling innan DSA nu faktiskt började arbetas fram, där Tyskland skaffar lagstiftning, Frankrike skaffar lagstiftning, olika... länder i Europa börjar skaffa lagstiftning som reglerar till exempel då plattformarna eller i vilken, hur snabbt de ska plocka bort saker och vilket typ av innehåll som ska plockas bort. Problemet är att den straffrättsliga lagstiftningen kring olagligt innehåll är inte harmoniserad inom EU. Alltså vi har inte ens en gemensam syn på så kallad hate speech i Sverige, hets mot folkgrupp, som inte alls är samma som hate speech i andra länder. Så att, det finns liksom en minimigräns för vad det är, men det är inte harmoniserat. Vilket gör att de här lagkraven, vilket vi inte kommer komma ifrån även nu, för det står fortfarande om olagligt innehåll, och olagligt innehåll ska antingen vara definierat enligt unionsrätt eller nationell rätt. Så att, det är fortfarande alla länders separata lagar att anpassa sig efter. Men jag tror att det här kan ändå bidra till viss harmonisering och möjliggöra för de som faktiskt tillhandahåller de här tjänsterna att följa lagkraven. Men jag tror också att det är
det är viktigt att komma ihåg att det här är inte bara det, utan om man tittar på de problem som har lyfts i samband med valkampanjer som Cambridge Analytica och liknande, det har ju reglerats på massa andra sätt också. Vi har dataskyddsförordningen, vi har nytt stärkt konsumentskydd som också ska omfatta digitala tjänster där man inte betalar med pengar utan sig själv som bara med data. Datadrivet och jag tror att man kan reglera det här på så många olika sätt och det är väldigt, väldigt stort fokus på radera och inte radera. Och man ska komma ihåg också att den här balansen slår åt båda håll för att det är samtidigt som det pågår en debatt om under radering, att man blockerar för lite, så pågår det samtidigt en debatt om att automatiserade liksom, algoritmer har överblockerat yttrandefriheten. Så att, förhoppningsvis vägledning, om det var svar nog. Du nickar här. Ja, för jag håller precis med om detta. Att debatten hamnar hela tiden på detta. Ska det raderas mer eller mindre? Och i breda drag har det varit så, i alla fall sedan 2016, att den politiska vänstern har velat ha mer moderering, mer ska raderas, medan högern har velat ha mindre ska raderas. Och jag tror att om vänstern var i överkant okritisk när Trump och hans anhängare stängdes av, att man såg inte problematiken med hur det gick till, så tror jag att högern har varit lika okritisk när det kommer till att Elon Musk köper upp Twitter. För man ser det som att men nu blir det mindre moderering, han ska stå upp för yttrandefriheten. Men problemet kvarstår att ett litet fåtal rika och mäktiga människor, i det här fallet världens rikaste man, ska bestämma hur mycket eller lite som ska tas bort. Och är det så vi vill att det demokratiska samtalet ska modereras? Exakt. Vi måste ju komma ihåg att det här är ju företag. De har liksom näringsfrihet, det är avtalsfrihet. De har rätt att bestämma deras hus, deras regler. Så även om vi reglerar dem så är det de som bestämmer. Och då kan vi inte... Då är också, vi måste fundera på hur mycket makt vill vi? Att ge dem, eller lagstifta att de ska ha. Just det. Men för vad skulle vara alternativet då? Eller har vi något alternativ idag? Har vi något forum som kan mäta sig med liksom då Facebooks storlek om vi ska prata demokratiskt samtal eller politiskt samtal? Nej. Är inte det ett problem i sånt fall? Eller? Hur ser du på det? Ja, precis. Inte till den frågan egentligen, men huruvida vi har ett stort demokratiskt samtal. Ja. Alltså, som jag nämnde tidigare, en av våra fokusområden under valperioder är att liksom, underlätta och driva på samhällsengagemanget via våra plattformar. Samtidigt måste man komma ihåg att våra användare kommer ju inte till våra plattformar och tjänster för sitt samhällsengagemang eller för att prata om politik. Utan det är en absolut majoritet, nästan uteslutande så, att man kommer dit för sitt sociala umgänge med vänner och familj. När vi frågar våra användare, vill ni se mer eller mindre politiskt innehåll på våra plattformar, så är det ganska solklart. Vi vill ha mindre. Mm. Vilket också har gjort att vi nu håller på att experimentera med och reducera spridningen av politiskt innehåll generellt. Så det finns ett sånt pågående experiment redan nu i Sverige och i några andra länder. Och det är samma, tittar man, så det är några få procent om man tittar på volymen av innehåll för en normalanvändare som faktiskt utgörs av någon form av samhällsdiskussion eller politisk debatt. Och likaså är det på nyhetssidan, det är några få procent som utgörs av nyhetsinnehåll. Och det folk kommer för är framförallt det vi faktiskt, om vi tar upp våra nyhetsfeed, så kommer de flesta av oss inte se konspirationsteorier och misinformationskampanjer från utländsk makt, utan de flesta av oss kommer se något bröllop, någon bebis som just föds eller någon som var någon vän åt till lunch idag. Och det där måste man också komma ihåg. Och när vi tittar på tillbaka lite till makten över vad folk får säga och inte, och där ligger det ju kvar någonstans vid privata organisationer. Vi har ett lagligt ansvar gentemot också våra aktieägare att driva vår verksamhet med ekonomiska incitament. De kommer ju drivas, och varför vi har en stor användarbas är för att vi är duktiga på att förstå våra användare och vad de vill ha i sitt nyhetsflöde eller sitt informationsflöde när de kommer till oss. De går till andra plattformar och andra ställen för att få andra saker, men de kommer till oss. Så när vi formar våra regler om vad man får säga, vad man får posta, vad man får uttrycka och sådär, då är det ju där vi främst har vår utgångspunkt. Vad är det våra användare faktiskt vill ha för upplevelser när de kommer till oss?
Och då kommer man tillbaka till det. Om vi då blir, här finns det ju en, blir vi väldigt tydliga på, som sagt, det finns rörelser om att lagstifta nu då, om att man måste tillåta vissa intressentgruppers innehåll på plattformarna. Ja, då gör det ju en inskränkning i våra möjligheter att säkerställa att vi levererar en tjänst till våra användare som användarna faktiskt vill ha. Just det. Men för det är väl en affärslogik då som styr det här, att leverera en tjänst som användarna vill ha. Och det finns väl kanske, finns det inte ett problem där också då, att i en demokrati måste man ibland leverera saker som folk inte vill ha, till exempel att förändra livsstil i samband med liksom klimatomställning och så vidare. Hur kan det här verkligen lira då, om man ska leverera det som användarna vill ha, men det som användarna vill ha kanske inte är det som de tror att de vill ha i vissa liksom så, situationer? Eller är det med mig? Vi ska leverera det som du tycker att användarna vill ha. Okay, det tycker ganska många faktiskt. Det är väldigt många som tycker det. Vi släpper det och så går vi vidare till lite frågor som vi faktiskt har fått från YouTube. Jag läser dem innan till så att jag inte gör någon besviken. Jag tycker att det är en falsk dikotomi att sätta integritet och yttrandefrihet mot varandra. Integritet handlar för mig om vem som kan ta hand om min data. Yttrandefrihet vad jag kan säga i första hand. Kan man verkligen sätta dem mot varandra? De står inte mot varandra. Nej. Det är två fundamentala mänskliga rättigheter och demokratiska liksom, principer. Så de står inte mot varandra, men de ställs ofta mot varandra. Just det. Att å ena sidan så kommer skyddet för den personliga integriteten, vilket är långt mycket mer än data. Det är, integritetsskyddet är delvis till exempel reglerat genom dataskyddsförordningen. Men det är också straffrättslig lagstiftning och skydd för den personliga integriteten genom att begränsa förtal, skydda dig mot ditt privatliv mot olika typer av kränkningar, förolämpningar, hets mot folkgrupp. Så det är den personliga sfären lika mycket som ens data. Medans yttrandefriheten, som ofta i liksom, den politiska diskussionen ställs emot integritetsskyddet, det är ju att när du gör en lagstiftning som skyddar integriteten, till exempel stiftar en lag mot hets mot folkgrupp eller har en förtalslagstiftning, då automatiskt gör du en inskränkning i människors yttrandefrihet. Så att de är inte emot varandra, utan det är två jämställt lika viktiga principer. Men lagstiftningsmässigt så är det svårt, inte i alla situationer, men ofta, att skydda någons integritet mot vissa yttranden utan att samtidigt göra en inskränkning i yttrandefriheten. Ja. Och där måste balansen uppstå. Ja, jag tycker det var ett väldigt tydligt svar. Ja, bra. Jag hoppas den som skrev frågan fick det. Är någon annan som har något att tillägga? Då tar vi en till som vi också fått på YouTube. Vad har sociala medieföretagen för ansvar gällande hotet mot demokratin när deras algoritmer driver innehåll som gör människor upprörda? Det här är ju en intressant fråga. Ja, vi har ju varit inne på lite grann. men berätta då. Ja, jag tänkte faktiskt att det var bra att den kom upp. Jag tänkte toucha på det när vi pratade lite grann på, apropå då, vad vill användarna ha. Det är någon vanlig uppfattning att användare vill ha sånt som gör dem arga. Och det är därför de kommer. Och det är liksom det som gör att de stannar. Mm. Så är det ju inte. Titta till er själva. Prata med folk kring er. Vem går till en plats som skapar ilska och upprördhet? Alltså, det är inte generellt så. Sen finns det aspekter på det där som är viktiga att beröra. Det är sånt kan skapa uppmärksamhet, man kan haja till och sådär. Men överlag så är det inte baserat på, när vi pratar med våra användare, då är det inte det som kommer fram som resultat att det är det här man vill ha. Utan det är helt andra saker. Ja. Och jag ska säga, så det är ju en aspekt från som jag överdriver kanske lite, när det är en myt och missförstånd. Det finns som sagt viktiga aspekter att förstå. Det är lite förenklat att säga det, att algoritmer driver upprördhet och så därför så drivs det på sociala medier. Det finns flera aspekter på det, men en annan som man har sett också ut i vårt perspektiv är ju att vi andra användare av våra plattformar utöver de enskilda människorna som är individanvändare är ju till exempel företag som är annonsörer hos oss. Och de är extremt tydliga också med att som användare vill inte de finnas i miljöer där det finns hatiskt innehåll eller upprört. Sådär. Så den där, jag skulle nog, som sagt, det är ganska mycket av mytbildning kring det, även om det finns aspekter som jag tror är viktigt vi måste förstå. När är det så att folk drivs av det där? Det finns vissa studier som har tittat på svaga grupper som har tendens till att vara på kanten för att bli radikaliserade i olika sammanhang. Där har det funnits vissa sådana resultat som man har kunnat visa på att det faktiskt finns att det driver engagemang. Och sådär.
Så det tror jag att innan vi liksom tar den för given så måste vi nog försöka bena ut den lite grann vart det kan vara de krafterna som driver. Men att det skulle vara den dominerande kraften som driver på sociala plattformar. Just det. Det skulle jag nog vända mig ganska starkt emot och säga att så fungerar inte logiken kring algoritmerna eller människorna om man tittar bland våra användare. Det är min bild av det också. Det kanske tydligaste exemplet tycker jag är Mr. Beast som är världens just nu snabbast växande YouTuber och antagligen snart den allra största YouTubern med uppåt 100 miljoner prenumeranter. En ung amerikansk kille, jag tror han är 22-23 år gammal, med namn Jimmy Donaldson, som har byggt ett imperium på YouTube genom att ge bort pengar. Började med välgörenhet, gav bort pengar, filmade när han gav bort pengar, fick så mycket visningar så han tjänade mer pengar än vad han hade gett bort. Så han gav bort dem också. Fick ännu fler visningar. Och på det sättet så har han byggt upp sin följarbas. Så han har gett bort otroligt mycket pengar och skapat en ny modell för hur välgörenhet kan se ut nu och i framtiden. Att följarna ger till välgörenhet genom att titta på de här filmerna. Och följa vad pengarna går till live. Det är det flest ungdomar tittar på just nu, Mr. Beast. Positiva budskap, inte negativa. Nej, intressant. Det är ju faktiskt väldigt intressant med ett sånt exempel också. Det är kul att höra. Har du något? Nej, inte att tillägga på det här. För då, vi har en till fråga till dig, Janne. Och jag tänker om du ska röra dig så tar vi den också. Och jag tror att vi var inne lite på det när jag försökte gå vidare här. Det här med om ni har ansvar för vad användarna vill ha och vad de behöver. Det, om vi liksom, är det överhuvudtaget ett ansvar ni skulle vilja ha? Vem ska göra den bedömningen är egentligen frågan. Men det tror jag vi har diskuterat lite grann. Nej, men det finns ju på vissa områden. Tror jag, på vissa områden finns det tydlig lagstiftning på vad samhället tycker. Att sådär. Så att det är inte upp till användarna att bestämma att vi vill se terroristpropaganda på våra plattformar. Det är inte upp till användarna att bestämma det. Det är inte upp till oss att bestämma det. Utan där finns det till exempel finns en rad sådana områden där det faktiskt är juridiskt definierat. Mm. Det finns en rad andra områden där det är kanske mindre juridiskt definierat, men det finns lite mer konsensus i alla fall där man kan uppleva att ja, men här finns det ett ansvar att säkerställa att det här materialet inte finns. Liksom. Så jag skulle säga att det är klart, det är inte, jag försökte inte säga tidigare och då förtydliga att det är inte enbart liksom att fråga folk och så säga att det är 100%, men det är den viktigaste komponenten, men sen är det en rad andra aspekter som går in i det där när vi då definierar och sätter upp vårt regelverk för det här får man uttrycka på våra plattformar och acceptera det. Så att Det finns en sånt ansvar som man tar delvis. Och jag tror Jonathan berörde det också, kanske du också, England. Sen är inte bara frågan heller om man tittar hos oss. Det handlar inte bara om att sätta upp en regel och ta bort det som någon bryter mot regeln. Och så här, sen finns det, vi pratar om algoritmerna. Vad är det som egentligen algoritmerna tar vara på och skapa extra distribution för? Där har vi publicerat ett helt eget regelverk där vi har sagt att här är en massa innehåll som okej, det får vara kvar, men det är inte den typen av innehåll som ska gagnas av extra distribution och synlighet. Och så har vi definierat upp att vad det är för saker som kommer att sorteras längre ner i informationsflödet för användarna när de kommer till det. Och så finns det en rad andra åtgärder och insatser som man gör för att någonstans hantera hela bilden av upplevelsen, vad man får när man kommer. Det kan vara länk till vidare information och så vidare. Märka upp statliga rysk propaganda. Just det, men som vi pratade om tidigare. Vi har en till fråga tänkte jag och sen så ska vi börja runda av lite grann. Men den lyder så här. Vi kan på många sätt argumentera för att världen styrs av en ekonomisk elit idag. Vad innebär utveckling av digitala konspirationer för att kunna framföra i många fall relevant samhällskritik? Om jag tolkar den här frågan rätt så handlar det om, kan till exempel konspirationsteorier sabba för möjligheten att uttrycka relevant samhällskritik? Och jag tror att du var inne lite på det här. Till exempel, vad händer när Pizzagate blir en jättegrej? Om det hade funnits någonting verkligt det hade liksom... Och jag tror det där, man måste, jag tror att det där problemet är väldigt verkligt och att det finns från två olika håll. För precis, om jag också förstår frågan rätt då, som frågeställaren antyder, så kan det ju vara så. Ja, men, exempelvis när jag
i boken skriver jag ett ganska långt kapitel om QAnon-rörelsen och var den kommer ifrån. Och det är en väldigt komplex rörelse, de påstår väldigt mycket. Det är ett lapptäcke av egentligen många ganska gamla amerikanska konspirationsteorier. Och det går inte att säga allt detta är falskt, det är bara dumt att tro på detta. Utan liksom när man börjar nysta i detta och säga att det här verkar ju faktiskt stämma, det finns belägg för detta. Men här har man gjort en hörna av en fjäder och detta stämmer inte. Så det blir ett ganska kirurgiskt arbete. Mm. Då också som journalist när man ska gå in och reda i det där. Att, ja, men här verkar det faktiskt finnas någonting och det här finns det inga belägg för överhuvudtaget. Nej. Så jag tycker begreppet konspirationsteori kan bli problematiskt på det sättet. Man lätt avfärdar ett kluster av påståenden där några kanske, där det finns sanningar eller korn av sanningar. Så det är komplext det där, för konspirationsteorier är stora problem, men det får inte heller bli så att vi avfärdar faktiskt riktig kritik mot makthavare som konspirationsteorier för slapphänt, för att göra det lätt för oss. Men fick du, ja, precis. Jag skulle vilja prata om det här hela dagen, känner jag. Men vi ska också liksom börja närma oss och runda av lite grann. Men en sista fråga bara till dig som jag tänkte att vi kan ta allihopa. Det är, du pratar ju en del i boken i alla fall om den här typen av cykler med lagstiftning. Vi var inne på det lite innan också. Vem är liksom, vilka är de sociala medierna i den här cykeln? Vilken roll har de? Har de radions roll eller har de liksom, jag gissar att det är samma som ett annat medium. Eller är det någonting annat? Så här, du pratade till exempel om radio. Hur det utnyttjades för att driva propaganda. Mm. Och så har vi sociala medier idag. Har de samma funktion i en sån cykel? Vill du säga? Nej, men för att jag måste fundera. Det beror ju på. Jag är fortfarande inte säker på att jag förstår. Nej, okej. Okay. Jag kan ju ge rätt svar. Ja, men det kan vara min. Men det är på det sättet att göra att information sprids så mycket snabbare. Och i en tid av osäkerhet, i en tid av misstro mot de gamla institutionerna. Mm. Det är också en propagandists paradis. Just på något sätt. När ingen tror på någonting så kan man också påstå vad som helst. Så på det sättet kan ju propagandister använda sociala medier för att plantera osanningar på samma sätt som radion kunde användas under 20- och 30-talet. Just det. Och du... Jonathan har touchat på det några gånger, att vi måste förstå vilka problem vi brottas med, och ibland så förenklar vi ganska mycket genom att säga att ja, men internet kom den här tiden som vi fick det här växande samhällsproblemet, så det måste vara internets fel eller sociala mediers fel eller vad man nu, hur man nu benämner det. Och det är ju livsfarligt när det handlar om att vi sen då ska försöka lösa det här problemet som vi tror, och vår problemanalys har landat i att ja, men det, internet ska regleras och så kommer alla må bra, för att psykisk ohälsa-trenden med det faktiskt var något som internet orsakade. Det blir ju, kommer ju bli helt, som sagt, det är ju riktigt farligt, för då kommer vi ju ha en massa problem som sticker iväg som vi kanske hade haft bättre chans att lösa om vi gjorde analysen riktigt. Och här tror jag ibland när vi kommer i diskussionen, ni ska vara publicist eller ni är inte publicist, vad är ni, hur ska vi reglera det, hur ska vi hantera det? För mig är det, jag tror att vi kan lära mycket av den traditionella mediers framväxt som också haft liknande problem ibland sådär, men det är ju en helt annan informationsmiljö som ska hanteras med en tredje part som är oberoende, som är den som uttrycker och så vidare, och det måste vi ju, vi kan inte förenkla ner det till att försöka bestämma oss för om sociala medier är en publicist eller en radiostation eller en postbrevbärare eller vad det är. För det tror jag är att då har vi förenklat något problem som kanske är mer komplext eller definitivt annorlunda. Så. Ja, bra. Tack. Ja, tack. Jag tror att du kommer behöva röra dig snart. Så jag tänker att om vi börjar då knyta ihop säcken, så kan du få börja med. Och kanske bara så här, dels om du har några tankar som du vill skicka med, men också hur du liksom ser på framtiden för sociala medier och demokrati. Tack, sen om 3 minuter på den där frågan. Sammanfattar det i en schysst catchphrase. Ja. Det är ju en alldeles för stor fråga att ta på så kort och mycket. Vi har berört många av frågorna här idag. Som sagt, jag tror att det finns en del som jag hoppas att vi kommer ur lite grann, där vi har en stor rädsla och oro och se på den tekniska utvecklingen i stora drag som något som
som är negativt. Och där hoppas jag att pendeln snart kommer börja svänga tillbaka, för jag är fortfarande, även om 90-talets teknikoptimism är det sunt att vi har börjat nyansera även för sådana som mig, och börjat förstå riskerna mycket mer, adressera dem. Men jag hoppas också att vi kommer tillbaka till att förstå vikten av den här utvecklingen i en rad samhällssektorer, och det är ju inte bara i frågan om hur vi uttrycker oss, demokratifrågan, utan det är så otroligt. Så det ser jag fram emot, och sen att vi nu som gemensamt då i samhället får fler med på diskussionen om vi löser de här problemen. Vissa av dem har ju varit lite ensamt för oss att lösa när vi har mött nya problem som vi inte har hanterat för i samhället. Så där är det också delvis då välkommet. Men sen har jag en liten sådär, man har svängt om sin syn på lagstiftningen lite tillbaka till det du nämnde, att nu ska man försöka definiera i förväg hur det här får gå till i mycket, och det är inte svart eller vitt, men i mycket större utsträckning. Och då finns det såklart risk för att vi sätter stopp för en väldigt massa bra grejer som vi inte riktigt hade tänkt att sätta stopp för. Just det. Om vi går vidare då? Ängla, vad tänker du om det vi har pratat om idag? Vi passar på att säga tack, Janne. Tack så mycket. Något. Tack för att du kunde säga. Ha det bra. Tack. Hur ser du på det här då? Det vi har pratat om idag dels, men också så här, framtiden för sociala medier och demokrati. Du har fler minuter på dig. Nu ska jag. Nej, men jag tror så här, jag tror att vi måste se att det är en kombination. Om vi går tillbaka till rollfrågan som diskuterades, så tror jag att de är ingenting av det vi har sett tidigare. Det här är någonting helt nytt, och just därför så måste man hitta en roll, men rollen kanske inte går att jämföra med någonting vi har haft tidigare. Däremot så tror jag att det måste till en kombination. Vi kan inte bara lagstifta fram en lösning på de här då så kallade problemen, utan lagstiftningen kommer vara extremt mycket mindre effektiv när det kommer till de här frågorna, än vad till exempel Facebook är själva. Deras användarvillkor för till exempel desinformation är långt mycket mer pricksäkra och tydliga och genomtänkta än vad lagstiftningen har möjlighet att göra i de här frågorna. Och sen vad som driver Facebook, nu har jag gärna gått, så att göra det, jag vet inte om det är konsumentmakt som han är inne på, att man vill faktiskt inte se det här, kombination med påtryckningar och ansvar, att så länge vi kombinerar lagstiftningen med den yttersta gränsningen och försöker få till den här då balansen bland alla intressen, och att alla intressen värnas på plattformen, så tror jag att det är sunt med en kombination av självreglering, konsumentmakt och lagstiftning i den mån det krävs. Just det. Och hur hamnar vi där då, utan att svänga vidare åt något håll? Går det att samla opinionen på något sätt, eller lagstiftande opinioner, vad man ska men säga? Det kommer alltid vara, men det här är inte heller unikt för liksom sociala medier eller internet, utan det kommer alltid vara, det finns inte alla som håller med om vad man ska få säga i en demonstration ute på ett torg heller. Så att vart yttrandefrihetens gränser går, det är ingenting som bara diskuteras på nätet. Det är minst lika stor diskussion i tidningen, alltså i fysiska tidningar. Vad är förtal i en tidning? Vad är pressetiskt korrekt? Men där är man också inne på någonting. Det är också det här, de här två styr verken, att vi har lagstiftningen, liksom grundlagen som säger vad media får och inte får publicera, och hur media skyddas, hur det inte skyddas. Men, och så finns det liksom brottskatalogen där man, hur man begår brott, även i tryckta skrifter till exempel. Men på det har man också lagt det etiska. Ja. De etiska koderna för hur man ska tänka när man fattar besluten. Och så där jobbar man ju också med lite mjukare och hårdare. Kravställningar. Och jag tror att det är väl det som håller på att växa fram. Just det. Ja, bra. Och men tack. Nu har vi 3 minuter kvar. Så att dina liksom spaningar framåt och tankar från idag. Ja, men 2 stycken. Jag tror dels att om man pratar om vänstern och högern på det där generella planet, så kommer de behöva mötas mer i de här frågorna och bekräfta att det här är komplexare än vad någon sida har velat erkänna hittills. Det är inte bara att släppa allt fritt, det är inte bara att moderera mer heller. Inget av det kommer vara optimalt. Det skrevs en text på
Aftonbladet Kultur som jag bara la på minnet just efter stormningen av Kapitolium när Trump och hans och så många blev avstängda. Och rubriken löd typ censur är inte problemet och så någon fortsättning. Och det var bara så, för mig blir det där så ensidigt att det nästan polariserar mer. Och så upplever jag att inlägg i den här debatten ofta blir att man på något sätt kanske måste se och bekräfta att men detta är också ett problem. Men just nu anser jag att detta är ett större problem eller så här kan vi finna någon sorts balans. Men att det hela tiden blir det ska modereras mer eller det ska modereras mindre. Det där, nej, mer nyanser, det hoppas jag. Och sen tror jag återigen att vi behöver se mer till historien för att kunna tackla våra egna problem. En koppling som jag beskriver i boken, som jag inte har tagit upp här idag, är föregångaren till 4chan, ett japanskt forum som heter 2chan. Grundades under 90-talet. Där växte fram en rörelse mot slutet av 90-talet som kallades för Netto Oyoko, vilket kan översättas till näthögen. En nationalistisk rörelse, en ganska aggressiv rörelse bestående av unga män. Väldigt lik den alternativa högen som växte fram i USA 15 år senare. Och vad var det som hade hänt då? 90-talet och senare 00-talet kallas i Japan för de förlorade årtiondena. Det var en ekonomisk stagnation, en ekonomisk kris. Många ungdomar blev arbetslösa eller hade svårt att få jobb. De var frustrerade på samhället. De satt hemma vid sina datorer och så tog de ut frustrationen på de anonyma forumen. Det var inte tekniken i grund och botten. Det blev en arena där det här kunde ske. Men det var de ekonomiska faktorerna som drev på det här i grund och botten. Och det är de vi måste titta på idag också. Inte främst tekniken. Nej. Inte heller inte tekniken. Nej. Men allt på en gång. Så allt på en gång. Okej. Okay. Ja. Ett gigantiskt samhälle. Det är väldigt överväldigande. Men och med det så måste vi liksom avsluta. Ja. Så att, jag vill passa på att bara säga tack till alla som har följt oss på YouTube och ställt frågor. Och vår fantastiska panel och Jonathan som har varit här och pratat idag. Om en vecka så kör vi faktiskt igen. Så att gå in på vår hemsida som jag hoppas ligger i chatten. Klicka där, anmäl er så pratar vi vidare om en vecka. Och med det så är det faktiskt dags att säga tack och hej för idag.